nu är vi snart framme på Karlsö där vi ska se sillgrisslor och ringmärka dem. Vi har med oss massa politiker från hela Sverige som också är med i den här ringmärkningen och det kommer bli en magisk upplevelse. Så, nu är vi på väg mot klippan där sillgrisslorna kommer hoppa. Och alltså, jag är så peppad så jag är helt skakig. Det kommer bli fantastiskt. Jag tror inte man ska vara höjdrädd att gå här. Nu ska vi gå här längs med vattnet och den ska jag våga om. Så det är bara att börja. Och här är liksom smockfullt, det kryllar av sillgrisslor som hoppar ner här. Och ungarna hoppar ju ner här för första gången sedan de kläcktes för att åka ut i vattnet. Och det gäller att fånga dem så vi verkligen kan hålla koll på hur den här populationen mår. Nu står vi här på Stora Karlsö och du har precis tagit en sillgrissla. Hur känns det? Ja, det här är så mäktigt. Titta vad fin den är. Så söt och fin. Och ljudet här är helt öronbedövande. Det är svårt att förstå hur ungarna hittar precis rätt pappa där ute. Men det gör de tydligen. Överträffade känslan som du kände innan? Ja, men det måste jag säga. Alltså, känslan att hålla en i händerna på riktigt. Det är helt fantastiskt. Vad jobbar du med? Jag är koordinator för ett havsfågelforskningsprojekt som tittar på sillgrisslor, som den här lilla gynnaren. Som precis hoppade ner på mitt bröst. De hoppar rätt snabbt här, eller hur? Det är just nu så känns det som att det är någon sorts skyfall av sillgrisslungar här under berget där de häckar. Och här har vi WWF:s generalsekreterare Håkan Wirtén som precis har varit och fångat lite sillgrisslor. Hur tycker du det känns? Fantastiskt, det bara regnar ner i sillgrisslungar. Så att det är jättekul, verkligen. Magisk kväll. Ja, är de svåra att fånga när de faller så här? Lite olika, en del är jättesnabba, en del är lite omtöcknade. Så det är lite olika, man får vara på hugget. WWF har ju ett projekt här. Varför är det viktigt att jobba med just Östersjön och sillgrisslor? Därför att de här fantastiska fåglarna, de lever i vattnet nästan hela året. Det är bara en liten kort tid de är här. Så de är otroliga temperaturmätare på Östersjöns miljö. Så att man vet hur sillgrisslorna mår, då vet man ganska mycket om hur Östersjön mår. Så det har vi, och vi har följt det jättelänge med forskarnas hjälp här. Så det är otroligt intressant och jätteviktigt. Håkan, vad skulle du vilja se för styrmedel från politiken för att värna mer om Östersjön? För det första kan vi ju leva upp till det som vi har lovat i olika typer av avtal och internationella överenskommelser som vi har i Östersjön. För där är vi är inte alla gånger bäst i klassen där, och det borde vi vara från svenskt håll. Så, och sen behöver vi just flytta fram positionerna. Det är ett alldeles övergött hav. Vi har inte ordning på fisket och så vidare, och där måste Sverige ta en större plats i politiken helt enkelt. Runt Östersjön och i Europa och EU. Ja, jag tror det är dags för oss att gå snart, för solen håller på att gå ner och sillgrisslorna hoppar bara ner i solnedgången. Har ni några sista ord som ni vill att de personer som tittar på det här ska ta med sig, Håkan? Bara lyssna på det vi hör här och inse värdet av en frisk miljö, en frisk Östersjö. Det är 90 miljoner människor runt här som skulle kunna ha det ännu mycket bättre, med ännu bättre ekonomiska värden, ännu bättre miljö. Det är ingen som vill efterlämna ett smutsigt hav till barn och barnbarn. Jag kan bara hålla med. Ut och kolla på naturen och inse att det är värt att bevara. Och jag känner onekligen detsamma bara av att stå här. Det är en magisk kväll och man kan inte bli annat än berörd faktiskt.